Det vanligaste i Canvas det är att en lärare skapar grupper och sedan antingen fördelar studenter till grupperna eller öppnar upp så att ni själva kan anmäla er till en grupp. Men i en del kurser så är det öppnat så att studenter har möjlighet att skapa grupper helt på egen hand. Det är dock viktigt för dig som student att veta att när det handlar om examinationer och andra bedömda aktiviteter så måste du alltid följa lärarens anvisning om vilka grupper som ska användas, för då måste det vara en lärarskapad grupp. Om ni har möjlighet att göra egna samarbetsgrupper i din kurs så kommer din lärare sannolikt att informera om det. Men du kan också kolla det själv genom att gå till Personer och sedan klicka på Grupper. Och om det finns en knapp plus Grupp högst upp på sidan, då har ni möjlighet att skapa egna grupper. Det kan vara smart att först kolla om det redan finns någon grupp som du vill gå med i innan du skapar en egen. Och Det du ska leta efter det är grupper som är märkta studentgrupper. De kommer i så fall att finnas ganska långt ner på sidan eftersom grupper sorteras efter hur de är märkta. Och Genom att klicka på den lilla pilen så kan du se vilka som är med i gruppen och om det finns en knapp Gå med så kan du ansluta dig till den gruppen. Om du hellre vill skapa en egen grupp så klickar du på knappen plus grupp. Här är det tre saker du behöver ta ställning till. Skriv ett namn för vad gruppen ska heta. Det kan vara praktiskt att ha med ditt eget namn så är det tydligt vem som har startat gruppen. Sen behöver du ta ställning till om vem som vill ska få lov att gå med i gruppen eller om det bara är de som du bjuder in som ska få lov att gå med och här behöver du tänka till så att du väljer det som passar för ditt gruppsyfte. Jag väljer att kursmedlemmar gärna får gå med. Om det är några som du vill bjuda in till gruppen med en gång så kan du göra det genom att skriva eller söka efter namnen eller bara klicka ifall det inte är så många i kursen. Jag har för med att Fredrik och Hanna bor i Ystad. Och sen klickar du på Spara. Så snart gruppen är sparad så kan du besöka den och kanske vill du börja med att lägga till ett anslag för att hälsa gruppkompisar välkomna i gruppen. Nästa gång du ska gå in i din grupp behöver du däremot inte gå omvägen via Personer Grupper. Alla grupper du har tillgång till i din kurs, de hittar du på kursens startsida.